Hej och välkomna till en ny video. Idag ska jag spela lite med för att om ni undrar varför det låter så mycket så ska jag gå hemifrån Pinchos. Så jag är ute och går och ska spela in. Men jag får nya gubbar. Men först... All right, I've got my blue ape. He's gonna go through. Now the goal is to go through these walls. You need to hit these walls in order to get the banana in the center. Got one more and got it. Oh, here's another guy. But you gotta hit him. Take him over. All right, now go through the next wall. Good. Keep going. There's a big banana there. Get out of the way. One more. Come on. Go, go, go. Oh, whoa, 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 whoa. Oh. All right, next time. Så nu öppnar vi den här. Och kolla när vi får typ... Vad ska vi ta? Pelé? Nej. Kan det bli... Nähä. Jag trodde att det skulle kanske kunna bli en De Bruyne. Men du har ju den, jag fick det igår. Men det är väldigt bra nyheter. Jag vet inte varför jag öppnar den här. Men jag säger att det blir, nej det blir värdesamsta. Jag har fått jättemånga nya bra. Ska jag säga varför de är bra? För att kolla här. Här. Så har vi. Det var nya Hector. Min högsta. Hector. Och det är, jag stavar sig med K, men jag har inget. Så det är 87. Det här var den första Hector jag fick. Jag kan inte prata idag. Ett, som ni inte vet så är jag Messi 99. Oh my god. Sen sa jag Maradona. 98 som jag har fått. Det är imponerande. Sen så har jag fått Mohammed Sallad. Förlåt Mohammed Sallad för att jag kanske... Ja. Sen så har jag fått en 95 Manchester City bla bla bla. Men jag tänkte göra då ett lag här. Så att vi har Messi där. Killen Mbappé där. Alltså, grejen är ju att förut hade jag, alltså min typ, en av mina favoritfotbollsspelare där, Ronaldinho. Men nu måste jag sätta in den där personen där, för han är högst. Här kommer vi till coola grejer. Här sätter vi in Maradona. Och jag är så van med att sätta in Messi, så ja. Mohamed Salah, jag har en Mohamed Salah där nere. Men jag har en 97 och det är mycket bättre. Farväl Modric. Jag måste ta ett hej då. Sen, alltså ska jag ta han i Real Madrid. Alltså jag älskar det. De är lika höga. De kommer från samma land, men de spelar bara i olika lag. Och båda ler på bild, eller typ gapar. Men jag hejer mycket mer på Paris än Real Madrid. Så det blir väl den där personen. Men här dock, ni får vara grannar. Sen så kan vi väl ta Lionel Hector, fast det går ju inte. Jag får ta dig. Och sen vilken mål? Alltså, jättemånga säger att man ska ta han. Men jag vill ta han i Real. Så, det är perfekta laget i hela världen. Men ni skriver i kommentarerna om det så går eller om jag typ failar och typ... Gör så, men ni kan kommentera. Men om det i alla fall går, så säg om jag har gjort något fel. Ja. Det här är väl coolt. Vi kan göra ett lag. Som du... Åh, Mohamed Sallad! Mohamed Sallad. Oh my. Det är en person som kommer från Sverige. Åh! Oh, Ronaldo! Alltså förlåt. Men jag måste ha Ronaldo. Jag har aldrig haft han i något av mina lag. Du där. Jag vill byta ut det på en gång. Bra att du räddade mig där. Vad heter det? Liverpools målvakt.
ta någon random. Jag vill bara ha en person som... jag vet inte, alltså, jag får ta honom, jag vet inte. Vad han ska göra, det måste ju vara... Varför får så många... Men jag vill ha Neymar i mitt lag. Sluta ge så bra spel när de är i olika ligor. Det är mobbning kallar jag det för. Det är äkta mobbning. Och mitt rekord är typ 1,4 bäst i världen. Men ett av mina rekord är att spela in. Då märkte jag att jag hade bara sagt på en mikrofon. Så det gick inte så bra med det. Ja, men det här är ett sinnessjukt. Sjukt. Jag måste ju tyst med er bil. Sen så får jag väl ta du. Nej, det var Leone Lektor. I'm so sorry. Don't lay me, yes. Du. Var är Robert? Om ni inte vet vem jag menar med Robert så är det ju såklart Robert Levan. Varför gjorde jag sådär? Robert Levan. Alltså, okay. Lewandowski. Det är bra att han har börjat spela i Barcelona. För Barcelona är mitt... Jag hejar jättemycket på Barcelona. Men varför... Ja, just det. Jag kan ta det. Jag kommer ändå inte ha det. Liverpools målvakt har räddat mig. Det här kommer gå jättedåligt. Bara för det här laget är typ... Guinness World Records i hela världen. För det är typ ingen som är i samma liga. Modric är här. Ja. Och förlåt. Men ja, jag spelar in. Och sen... förlåt för det där lilla. Och sen den. Och sen så var vi klar. Och då trycker jag på play. Och då blir det... Topp 99. Vad är det här för skit? Ja, vi spelar en match. Sen så kommer det vara allt för den här videon. Ja, och nu... Nej! Alltså, den är PC. Jag kommer ju förlora, men... Ja, vad ska jag göra åt saken? Jag ska göra köttbullar av... Jag har gjort de mål. Jag vet inte vem det är. Stones. Nej, jag läste inte ens. Jag bara kollade på S. Ja. Men nej. Grön. Vad är det här för skit? Hörrni, ni vet ju vad som kommer hända. Jag, vänta. Bryt inte. Ja! Men efter den här matchen så måste jag öppna det där packet som jag fick. Tänk om jag typ får Pelé. Det kommer jag aldrig få, men... jag hade rätt. Jag hade man tid. Det har jag aldrig märkt. Så därför har jag upptäckt nya saker i världen. Ingen bryr sig. Kan matchen vara slut snart? Alltså jag känner så här. Nu kommer jag ändå förlora. Nu är jag tumme upp till en bil. Den svarar inte. Eller den gjorde inte tumme upp tillbaka. Så den får gult kort. Jag kan göra mål igen. Salah. Du skulle träffa. Mohamed Salah. Förlåt. Gud, jag trodde... Ja, min mobil dog nu. Jag gjorde mål. Okej, 4-2. Fast det är inte ens jag som leder. Och varför blir jag glad för det? I don't think so. Och där är matchen över. Och jag förlorar såklart. Men nu ska vi se vilket pack jag fick. Det här. Pelé,
Pelé. Jaha, då får jag ta den nya där. Och sen så får jag köpa för money. Jag hinner öppna ett till efter den här. Det kallar jag money. Och så får jag Argentina Messi, tack. Tack, jag fick. Nej, det är Maria. Vad är det för skit? Varför fick jag RW? Annars skulle det vara Messi. Ja, jag är i alla fall nöjd att jag gissade rätt. Ja, det var allt för den här videon. Vi ses i nästa, eller hur ska vi ses? Jag kan inte se er eller något.